i veckans Sparpodden. Det är liksom två egentligen potentiella spelare inom detta, och det är AMD och Nvidia. Nästan alla yrkeskategorier där du sitter och skapar eller summerar eller hanterar innehåll på ett eller annat sätt är risigt ute liksom när det kommer till att bli omvandlade. Är deras liksom monopol på att vara startsidan på internet hotad? Ja, stort ja, starkt ja. Det känns lite som att AI kanske är det moderna arms racet mellan öst och väst. Artificiell intelligens, ChatGPT, det är ämnet på allas läppar. Och teknikbranschen förbereder sig för en revolution. Och idag ska vi prata om det, men inte med en finansanalytiker som ska gissa sig till hur det här kan påverka, utan med någon som faktiskt jobbar med AI och som skriver om AI. Personen vi ska intervjua har närmare 90 000 följare på Twitter. Han har ett jättestort nyhetsbrev om AI och han är från Sverige. Jag säger Linus Ekenstam, varmt välkommen till Sparpodden. Tack så mycket. Och long story short, ChatGPT har tagit världen med storm, men för den sakens skull är ju inte AI något nytt alls. Vad är det som har varit det stora genombrottet? Ge oss en liksom summering. Ja, jäklar. Jag tror om vi bara typ tänker backa bandet lite och så tänker vi lite på AI och vart vi är. AI är ett stort begrepp. Det som har hänt egentligen det senaste halvåret är väl att specifikt large language models har slagit igenom. Och det som hände tror jag, det som var på, gjorde att det blev stort, det var interfacet, alltså UX-et. Vi pratade om att OpenAI lanserar ChatGPT och även om de har haft GPT-3 innan tillgängligt i nästan 2 år, så har liksom UX-et varit riktigt dåligt. Så att det är den stora grejen, varför det har blivit stort. Kan man summera det med att nu var det användarvänligt för vanliga människor att använda och då förstod man bättre? Ja, precis. Ja, det är helt rätt. Och här har ju, när det här slog igenom så spekuleras det vilt om dels vilka bolag som kan bli vinnare på det här, vilka branscher som kan bli vinnare på det här. Hur ligger det till egentligen? Är det här groundbreaking egentligen? Ja, men det måste jag nog säga. Jag har ändå jobbat i tech i snart 20 år, säg 15, nästan 20 år. Och jag har aldrig varit med om någonting som har löst så mycket hårda problem för liksom, i så många olika vertikaler samtidigt. Och med hårda problem så är det liksom, om du startade ett bolag förra året eller året innan, så kanske det tog 12 månader eller 18 månader att komma till någon typ av product market fit eller liksom börja tjäna pengar. Men många AI-bolag som liksom knappt är ett halvår gamla har redan ganska så stark omsättning liksom. Och det, jag tror det vittnar om att problemlösningen och det man kan göra med de här modellerna är det är revolutionerande. Och om vi då går in på lite branscher, vad är det för branscher som ligger kanske närmast att utnyttja det här genombrottet? Om vi kollar liksom på kontorsarbete eller white collar work, så där jag tror det som ligger absolut närmast, det är kundtjänstföretag. De kommer ju liksom helt behöva ändra sin hela struktur. Det, jag tror det är många jobb som kommer ryka tyvärr, men också många jobb som kanske kommer skapas där också. Men modellen kommer bli helt annorlunda. Om vi sedan kollar på typ kort och medel kort sikt, så juridik liksom. Juridik kommer få en helt annan ja, det kommer finnas otroligt mycket utrymme för folk som jobbar inom juridik att liksom växla upp och jobba med annat och inte fokusera på så mycket summering och liksom leta efter innehåll. Och så. Det kommer vara, jag tror det. Och sen självklart så finns inte nämna allting som har med marketing att göra. Liksom typ copywriting och marketing är ju, det vet inte om det finns kvar inom ett par år. Alltså det kommer gå så fort. Jag tror att det är svårt att summera kortfattat vad det är som kommer hända liksom. Jag tror att nästan alla yrkeskategorier där du sitter och skapar eller summerar eller hanterar innehåll på ett eller annat sätt är risigt ute liksom när det kommer till att bli omvandlade. Inte förlorade jobb, men liksom att få uppväxling, utväxling, göra mer med mindre typ. Jag tror det är det. Och folk som kanske sitter och gör saker som de inte tycker om idag kommer kunna göra saker de tycker om istället och outsourca det de inte tycker om till AI. Alltså jag har nu flera frågor på bara det du sa, men om man fokar på en sak, du sa juridik. Alltså folk som har ett jobb inom juridik har pluggat extremt mycket för att få sin jurist
sitt jobb inom juridiken. Och så säger du nu att deras jobb är hotade. Alltså den mänskliga faktorn i det. Är det många högbetalda jobb och välutbildade jobb som också kan ryka? Det tror jag nog. Men jag skulle inte vara så fokuserad på just själva att jobben kommer att försvinna. Jag tror de kommer att förändras. Så att säga att du har liksom studerat i 5-10 år och du har en examen och du har precis kommit ut i arbetslivet, då kanske du inte riktigt lika farligt som om du har varit i arbetslivet i 25 år och behöver ställa om. För att de som kanske kommer in nu, de kommer att ha tid på sig att ställa om. Det hade varit värre kanske om du börjar studera idag. Då tror jag att man ska tänka om lite om man har valt rätt. Och anledningen till detta, det är om vi kollar på typ GPT-4 till exempel, som bara är knappt 2 veckor gammalt, scorar liksom i 90-procentile på bar exam i USA till exempel, som alla juriststudenter måste ta innan de får börja praktisera. Och det betyder att den scorar bättre än 9 av 10. Alltså det är ganska högt. Om man tänker att AI är så dåligt som det någonsin kommer bli idag, det kommer inte bli sämre än vad det är nu, då kanske det öppnar lite tankesätt på hur man ska tänka kring vad som kan komma efter detta. Liksom. Vänta, så här. Om den hjälper och juristen kanske får jobba annorlunda och så vidare, det låter ju ändå, hur man än vrider och vänder på det, som att AI kommer kunna göra väldigt mycket jobb som annars behövde göras manuellt. Och att alla kanske inte kommer förlora sina jobb. Många kommer kunna bara ändra. Men många kommer också vara överflödiga. Blir det ändå inte ofrånkomligt att det kommer bli färre som behövs, även om det behövs folk? Om vi snackar ekonomi så är det ju också lite så här. Den totala ekonomin är ju inte ett zero-sum game. Liksom. Säg så här. Kan vi använda oss av mer juridik till exempel, så kommer vi göra det. Och kommer vi använda oss av mer juridik och göra juridik mer tillgängligt till mer personer, så kommer kakan av juridik växa. Och det kanske är det som AI, istället för att kanske fokusera så mycket på jobbförlust, så kanske man ska fokusera på tillväxtmöjligheter istället. Så när man tänker så här, idag kanske jag skulle behöva en jurist i vissa anseenden, men jag har inte råd. Men med AI så kanske jag har råd att använda en jurist och kommer att använda en jurist på grund av att det är billigare och mer tillgängligt. Så att jag tror att det är svårt att tänka liksom så här, första, andra, tredje stegs konsekvenser när det kommer till hur det kommer påverkas. Om världen är statisk och AI kommer till och ingenting händer kring den statiska världen, ja, då skulle vi alla vara jätte oroliga. Bara vara oroliga, inte vara optimistiska. Men i och med att världen är relativt ostatisk, den är väldigt dynamisk, så tror jag nog att vi ska nog fokusera på vad möjligheterna för med sig också. Självklart ska vi vara försiktiga, självklart ska vi ställa krav, självklart ska vi ta de här debatterna och diskussionerna, men utan att kanske vara för alarmistiska. Du nämner flera gånger GPT-4, eller GPT-4, och det sa du var bara några veckor gammalt. Kan du bara, liksom, bara förklara vad är grejen med just det? Ja, så GPT står för General Purpose Transformer. Och det är ett sätt, en typ av modell, en typ av artificiell modell som är en large language model. Så en textbaserad AI-modell som är tränad på extremt mycket corpus. Alltså vi snackar typ hela internet, diverse böcker, bibliotek och allsköns text. Och det som de här modellerna gör i sin enkelhet är att typ lista ut vad nästa bokstav är. Den gissar liksom en sekvens av bokstäver, om man ska förklara det riktigt enkelt. Och OpenAI är företaget bakom den här tekniken eller framstegen inom just General Purpose Transformers. Och de släppte 2020 sin typ modell 3, och den har funnits liksom på marknaden i lite mer än 2 år. Men, och den var tränad då fram till augusti 20, på data fram till 2020. Och sen när man kollar på vad som har hänt de senaste typ 6 månader, så fick vi GPT 3.5 som var liksom typ en uppgradering på 3. Och det var ganska mycket så stor uppgradering, och det var det som också kom med ett nytt användargränssnitt, som var ett chattbaserat användargränssnitt. Och sen för 2 veckor sedan så släppte de sin nya modell då, som har gått igenom ungefär 100-120 olika förbättringar och är tränad på data fram till förra augusti då, 2022. Så
ganska stora förändringar när det kommer till hur mycket data som modellen kan hantera till exempel. Man pratar om något som kallas för tokens, och tokens är sen förvandlat om till ord eller karaktärer. Så man kan säga att innan hade modellen ett närminne på max 4000 tokens, och nu den senaste modellen har ett närminne på 32000 tokens. Så vi snackar mer än dubblering i kapacitet på bara ett år då. Och det här är väl lite också en precursor på vad man kan tänka sig komma hända med tekniken framöver, liksom att det kommer gå ganska snabbt. All teknisk utveckling just nu går ganska snabbt. Vi har liksom passerat de första 16 dubbleringarna, om man tänker så, sen mikrochipet kom. Så dubbleringarna och det som händer nu är ju brutalt mycket mer stora steg än vad det var för 15 år sedan. Och jag tycker det är något man ska ta med sig in i det här också. Liksom att även om inte vi kommer närmare en nanometer på transistorer till exempel, så här är det mer mjukvara accelererad. Nu stubblar jag lite på det. Accelererat? Precis. Det är mer accelererat av mjukvara den här gången. Och vi kan förvänta oss extremt snabb utveckling på det. Så att, för att summera då, GPT-4 är ett chattinterface som är en AI-modell som är tränad på text. Och den är sjukt duktig på och kompetent på att lösa vissa grejer. Sen är den extremt dålig på vissa saker också. Det är ingen silver bullet överhuvudtaget, men mycket saker kan den göra. Och den kan kod och text. Och även, det är inte publikt, alltså det finns inget till öppet än, men den hanterar också att läsa av bilder. Så det är en multimodell, som det kallas i facktermer då, som hanterar mer än en typ av data entry. Så det är sjukt, sjukt spännande att se vad som händer där. Om man då tar, du har varit lite inne på hårdvaran, att hårdvara har också haft en utveckling som möjliggjort detta. Vi har fått en tittarfråga till dig från Stefan Telenius. Mm. Han undrar, vilken hårdvara krävs för en motsvarande tjänst som ChatGPT? Vad är det hårdvarumässigt? Vad krävs? Alltså, det är två olika saker då. Så att göra inference, det vill säga typ fråga modellen om någonting, det krävs idag kanske inte jättemycket. Man skulle kunna tänka sig att du kan köra en stationär PC som har 64 eller 128 GB RAM kanske. Ja, 128 GB RAM kanske. Och relativt så här biffigt grafikkort och allting. Om du nu skulle kunna köra modellen lokalt. Nu kan du inte just det med GPT-4, men det skulle nog krävas. Det finns andra modeller som du kan köra lokalt på det sättet. Men det är bara att typ utnyttja dem när de väl är tränade. Att träna modellerna kostar otroligt mycket pengar och tar otroligt mycket energi. Så det är därför till exempel vi kommer bara se typ ett handfull av dessa modellerna från riktigt stora företag. För just träningskapaciteten är lång och dyrbar, så det tar tid och det kostar mycket. Och vilka är bolagen då som är de här stora som du kan räkna upp som har en seriös chans på det? Ja, men som har en seriös chans, vi kan snacka, liksom, vi har Meta, vi har Microsoft med OpenAI som partner, vi har Google med Bard, deras insteg i detta. Vi har Nvidia med deras liksom, framåtanda när det kommer till AI. Och sen så finns det lite andra bolag som kanske inte är så stora och kända som Anthropic, och sen har du massa forskarlag, och det finns även kinesiska Weibo har också ett forskarlag inom detta och har en egen modell. Så vi snackar liksom riktigt stora bolag med stora datacenter och möjligheter liksom att blåsa rätt mycket kapital på att träna modellerna. Man säger att det görs framsteg också. OpenAI har ju pratat högt och tydligt om detta, liksom att de kan simulera träningssättet innan de sätter igång och tränar nästa modell, så de kan förutspå med ganska hög sannolikhet hur en modell ska bete sig efter att den är tränad, vilket gör att de inte behöver träna i onödan och spendera en massa pengar i onödan på det. En sak som skiljer när jag använder ChatGPT jämfört med när jag googlar, det är att på Google så får jag rekommendationer över var jag kan hitta informationen, medan ChatGPT ger mig svaret, vad den tror är svaret på min fråga. Men det är ju också ganska mycket makt till de som står bakom detta, vad svaret är. Och då fick jag en fråga från Thomas till dig då. Hur kommer maktfrågor att processas av AI? Vem kommer kontrollera dessa? Finns det någon risk att Kina säger att det här är svaret på din fråga på sin AI-modell, och att man kan inte
ifrågasätta på samma sätt, för AI ger dig ett svar bara. Ja, det är en väldigt intressant fråga, och det är också en av kanske de viktigaste diskussionerna som vi bör ha. Och detta kan man typ relatera till, som på engelska refereras till alignment problem. Alltså hur säkerställer vi att AI har samma värdegrund eller samma liksom alignment som vi människor har, så att vi arbetar åt samma håll tillsammans. Liksom. Och om man lyssnar på grundarna av OpenAI och deras intervjuer och vad de pratar om, så är det mycket snack om att vi kommer behöva ha AI som är alignat olika beroende på liksom var i världen man använder det, och egentligen vilka länder, olika länder och olika lagar. Så att om vi tänker så här, vi försöker linjera AI med världen. Det är jättesvårt eftersom vi inte ens själva kan komma överens som människor liksom sinsemellan. Så jag tror att framöver, nu är det liksom så himla tidigt, så det är svårt att säga exakt nu vad som sker och inte sker. Men jag tror att ambitionen finns det hos de flesta att försöka liksom ge redskap, dels på politisk nivå men även på lagnivå, till de olika länderna och de olika regionerna i världen där användarna kommer att finnas. Och sen på lång sikt så kommer det till och med bli så att jag som användare kommer ha ganska hög kontroll över hur jag vill att min modell ska funka. Sen liksom, det är lite som, just nu befinner vi oss i ett steg där det är ganska svårt att förutspå hur snabbt de här modellerna kommer bli bättre och hur snabbt de kommer kunna gå och köra lokalt. Man kan nästan föreställa sig att om vi jämför med typ den första datorn liksom, som tog upp ett skolrum och ungefär lika kraftigt som en miniräknare. Den kostade ju att använda liksom, men en miniräknare kostar inte att använda idag, och det kostar inte en dator heller när du väl har köpt den en gång och du kan använda den tills den går sönder. Så jag kan nästan tänka mig att de flesta av de här AI-modellerna kommer inte köras i stora clouds till slut, utan du kommer ha din egen on-device AI-modell som känner dig väldigt bra och som är tränad på din data och som gör det du förväntar dig att den ska göra. Liksom. Så det är inte super sci-fi, utan det är nog ganska logiskt att tänka att det är dit, åt det hållet vi kommer att gå. Och då blir det här rätt omöjligt att reglera när det kommer till vilka svar kommer den ge, för den kommer vara väldigt nyanserad och ge de svaren som du kanske vill att den ska ge, snarare än att det finns någon slags centraliserad styrning som bestämmer vad varje svar ska vara. För de har ingen kontroll heller, det är ingen som kan liksom gå in och säga om någon säger det här så måste du, och det kan de i och för sig, men det är inte riktigt så det funkar, det är lite som en svart låda. Det finns ju väldigt specifika saker som man kan skulle säga, är jorden platt, så skulle man kunna säga att ja, nej, men det är klart den är platt, och det skulle ju bli skadligt såklart, men det skulle vara lätt att genomskåda det också. Vi skulle behöva mer transparens, tror jag, från de stora bolagen. Mer påtryckningar, och det tycker jag vi börjar se. Och det är ju det. Liksom, kolla på all teknik när det kommer en ny, det är skrämmande. Och alla som rör sig av det bör vara med och forma hur det ska se ut och hur det ska användas. Men en sak som jag alltid har tänkt på är, alltså, i dagsläget så har man har pratat om framtidsbranscher. Då har man ju sagt att många mjukvaruutvecklare är ju en framtidsbransch och så. Samtidigt så hör jag från mina vänner som är mjukvaruutvecklare att de själva använder ChatGPT och annat för att underlätta deras programmering. Och ju bättre de blir, så undrar man ju, kan många av de yrkena man tror var framtidsbranscher, som till exempel programmera, kunna förenklas och göra till stor del av AI? Det är en ganska monotont jobb det där. Nej, men det tror jag nog. Återigen till vad jag sa från början, det är liksom att idag så skapas mjukvara när det finns en hög TAM. När det finns någonting som många människor är intresserade av att betala för, då bygger mjukvaruföretag mjukvara. Och det är så det funkar. Liksom. Kommer jag ha ett väldigt unikt problem där jag och kanske 100 andra i hela Sverige har det problemet, då kommer ingen bygga mjukvara för oss. Såvida vi inte är 100 extremt stora bolag som vill betala väldigt mycket pengar för den här mjukvaran. Men AI däremot har inte riktigt de här limiteringarna, och jag skulle vilja säga så här, om utvecklare idag blir 10x eller 40x eller 100x mer effektiva med hjälp av AI, nu tror jag inte riktigt kanske det är de siffrorna än, men låt ponera bara att det är så, då börjar ju det öppna upp dörrar för att göra mjukvara för lite allt möjligt, även om inte problemen är så stora. Och om vi tar det ett steg längre och AI programmerar liksom saker själv baserat på vad mitt input är, säg att jag har ett väldigt unikt problem, jag kan inte utveckla själv, men jag kan förklara för AI vad det är jag vill ha, och ett par sekunder senare så har jag en app eller en runtime som löser precis det problemet som jag har, och sen när jag har löst det problemet så försvinner den appen och så finns den inte mer.
Och helt plötsligt så har vi en helt ny form av app som är liksom en single-use app som AI programmerar åt on the fly och sen är den borta. Och det finns inte idag och det är, liksom, det är svårt att också föreställa sig hur de här grejerna kommer att påverka, för då kanske det blir så att utvecklare kan fokusera på viktigare grejer än att göra monotont arbete och kanske ha liksom lite mer deep thinking och lösa stora problem snarare än att sitta och göra samma sak om och om igen till exempel. Så att, jag tror att vissa typer av jobb inom utveckling kommer kanske eventuellt försvinna. Vissa personer som kanske aldrig skulle ha kunnat koda någonting någonsin kommer kunna bygga produkter och få ut saker utan kodbakgrund. Men det kommer nog finnas jobb kvar och det kommer nog fortsättningsvis vara ett framtidsyrke. Däremot så kanske mer fokus på ingenjörer som kan machine learning, AI alignment och machine training. Och liksom det är så här, jag tror de yrkena kommer öka markant och det kommer behövas många av dem. De har ju varit i stor efterfrågan redan, så att det kommer nog bli mer. Halloj! Londonbörsen, har ni koll på att man kan handla den på Nordnet? Det är hur smidigt som helst och på Londonbörsen hittar vi bland annat det största bolag som finns där, Shell, där oljejätten. Och det mest populära bolaget är British Petroleum bland era investerare på Nordnet, också olja. Förutom olja finns det försvarssystem, BAE Systems, men du har även Rio Tinto, Glencore som håller på med råvaror. Massa annat hittar ni där, så in och kika och nu går vi tillbaka till intervjun. Senare i Sparpodden. Det känns lite som att AI kanske är det moderna arms racet mellan öst och väst. Är deras liksom monopol på att vara startsidan på internet hotad? Ja, stort ja, starkt ja. Det är liksom två egentligen potentiella spelare inom detta, det är AMD och Nvidia. Jag tror definitivt Apple är att räkna med i detta. Den som löser det problemet med verifiera media online, de kommer gå långt. Och om man kollar globalt, det verkar som alla typ har fattat att det här är viktigt att hänga med på. USA, där har vi liksom en hel del satsningar där. Hur ser det ut i Kina? Hur ser det ut i Sverige? Ja, det är en bra fråga. Jag har inte jättebra koll på svenska marknaden förutom att Max Tegmark är härifrån. Men jag tror det pågår en hel del forskningsprojekt. Och i Kina så är det såklart de stora techbolagen som försöker också med sin positionering. Liksom, både Alibaba, Weibo och Tencent. Alla håller på med det här. Och det är väl det som också kanske är lite farligt. Det känns lite som att AI kanske är det moderna arms racet mellan öst och väst, och skulle en sida sakta ner, till exempel vi har det här call for 6 months of pause on all AI training beyond GPT-4 som blev påskrivet av 1000+ ledare här bara för någon dag sedan. Skulle det visa sig att liksom, säg till exempel att amerikanska staten skriver går in och säger att nej, nu är det så att ni måste stanna. Då har de ingen jurisdiktion. De har ingen jurisdiktion över Kina till exempel. Och skulle det då visa att Kina kan springa i förväg, så tror jag inte att det är någon som är intresserad av det. Just av den globala maktbalansens... Men kan du förstå lite grann dilemmat att man å ena sidan vill fatta både farorna och fördelarna med AI, samtidigt kan du inte pausa för du är rädd att ja, då kommer Kina... De storsatsar ju. Hur hanterar man den problematiken? Ska man bara skita i det som är farligt? Nej, det tror jag definitivt inte. Jag tror inte vi ska skita i det. Och jag tror vi ska ta det här på allvar också. Att det är ganska så många stora, vettiga, extremt smarta människor, extremt mycket smartare än vad jag är, som har skrivit på och ställer sig bakom det här. Och det är branschfolk och det är inte branschfolk och det är ledare. Och det är, jag tror det är så här. OpenAI har varit tydliga med att de vill släppa ut saker i världen tidigt och de vill ha påtryckningar utifrån för att känna av när de har gått för långt. Jag kan bara hoppas att de lyssnar och att de liksom typ tar det här till sig och känner till att okej, nu det här är stort. Det här har mycket större påverkan än vad vi trodde och därför kommer vi få bromsa lite med hur vi lanserar de här grejerna, men vi kommer typ inte stoppa träning till exempel. Det skulle kunna vara en respons som de har. Oavsett så tror jag att ingen riktigt vet och ingen har liksom levt igenom det här som pågår just nu sen tidigare, så vi har inte riktigt så mycket att titta på heller. Om vi jämför med typ industriella revolutionen, det tog tid,
ändrade på fruktansvärt mycket saker. Men just att det tog tid och det var atomer som skulle ändras, inte bits. Så här, den här gången så är det liksom... Vi kan bara jämföra med Silicon Valley Bank. Liksom. Det tar två dagar så har liksom miljontals människor gjort en bankrun. Det hade inte gått 2008 till exempel. Det fanns inte den infrastrukturen. Och den här gången med AI så är det så här, vi är 5 miljarder människor på internet och allt du behöver för att utnyttja de här grejerna är typ en telefon, och den behöver inte ens vara bra. Du kan liksom använda GPT-4 från en 1000-kronors telefon och du är har lika bra användning av den som någon som sitter på en jättedyr dator. Liksom. Så att tillgången är extremt lätt och det blir liksom det är annorlunda mot allt annat vi har historiskt att jämföra med, så att tror det är viktigt att röra sig framåt försiktigt. Och om man kikar på, om vi tar Sverige som specifik exempel, finns det någon risk att vi, förvisso kanske vi är nära USA på många sätt och så vidare, men finns det risk att svenska företag halkar efter om man inte satsar i Sverige också? Det tror jag definitivt. Absolut. Jag tror det är jätteviktigt av svenska bolag att höja blicken och verkligen så här, ta sig en funderare på liksom hur vi kan använda de här grejerna, hur kan vi bli ledande i vissa av de här grejerna. Finns det bolag som själva är intresserade av att liksom träna och komma fram med proprietary modeller och så vidare, så tycker jag definitivt att det borde satsas mer på. Och sen så kan inte alla heller bara vara ett skal för OpenAI, för det är liksom en ganska tunn försvarbarhet i det. Liksom. Utan vi behöver mer... Sen, det är så här, AI är ju jättestort. Liksom. Och det som händer nu, det är en väldigt specifik del inom AI, både med de här large language-modellerna och även med generativ AI. Det finns så mycket annat också. Och där tror jag att om man kollar på de andra delarna så är det nog ganska många svenska företag långt fram när det kommer till att använda sig av ny teknik. Men jag vet inte hur, vi har inte så jättemycket ledande företag inom de här fälten i Sverige. Och ett av de bolagen som, om du hade sagt för ett halvår sedan att Googles sökmotor skulle vara hotad, då hade jag nog inte tagit det på så jättestort allvar. Men nu pratas det på allvar om att det, ja, hur illa är läget för Google? Alltså, personligt skulle jag säga att jag har inte använt Google i någon större utsträckning sedan december. Och det är helt ärligt. Det är så väldigt sällan jag känner att jag behöver googla någonting. För det mesta jag kan göra kan jag antingen göra med ChatGPT eller Bing av alla grejer. Det är så här, vem fan trodde att jag skulle använda Bing för ett halvår sedan? Nej, men helt allvarligt. Jag pratar om det här rätt mycket i andra intervjuer också. Och det är liksom att jämföra Google-sök. Om du ska göra Google-sök, då behöver du, det är ett stort bibliotek, det finns mycket information, du behöver veta hur du ska vara bibliotekarie, du behöver veta hur du ska använda det här biblioteket, vilka söktermer du ska använda och så vidare. Det är en kunskap att kunna googla. Och sen när du väl vet hur du ska göra det, då får du resultat, och de här resultaten, det är en skön blandning av folk som har betalat för att vara där, scams, virus, kanske en och annan bra grej. Så ska du liksom leta runt det där materialet och hitta det du letar efter. Så då behöver du vara duktig på att kurera också, så du liksom hittar det du ska leta efter. Och jämför man det då till exempel med ChatGPT till exempel, då behöver du liksom inte leta efter någonting. Du behöver bara ställa en fråga, och frågan kan vara hur konvolerad som helst, eller kan vara hur beskrivande som helst. Den kan vara lätt eller kort. Alltså, och du kommer få svar. Och är du inte nöjd med ditt första svar så kan du liksom bearbeta och jobba dig vidare. Och framförallt blir det här kraftfullt när, som i Bings fall till exempel, då det har tillgång till all data, inte bara träningsdatan utan även internet i sin helhet. Och det kommer du kunna använda med ChatGPT också, med deras nya plugins. Så då kommer du kunna få tillgång till realtidsdata med. För där fallerar ju ChatGPT just nu med att den inte kan hämta data från internet för att presentera tillsammans med sin inbyggda kunskap. Då. Men det är ju snart botat, och vi ser det redan funka med Bing och med plugins. Så att... nej, jag vet inte vem som skulle använda Google om inte Google step up. Liksom. Och det kommer ju ha ganska stora konsekvenser. Och Google kommer ju säkert själva, om man frågar dem, så kommer de hävda att men vi ligger ganska långt inom AI. Är det säger de, och de har ju Bard. Om man säger så här, om man sätter det på sin spets, för Google,
Fixar de inte en grym AI, är sökmotorgrejen kört för dem? Alltså sökmotorn kommer nog finnas där. Det finns en liten liksom, en trench att de har det och det finns en moat. Men är deras liksom, monopol på att vara startsidan på internet hotad? Ja, stort ja. Starkt ja. Definitivt. Det kanske kommer bli lite så omvända roller. Liksom, att man använder något annat först och Google sekundärt. Eller att man använder Google i vissa specifika ändamål. Men alltså, de håller ju på att jobba med detta med. De har ju släppt Bard som har blivit någon slags meme redan. Liksom. Att det inte riktigt är så bra som de kanske vill att det ska vara. Det verkar finnas lite interna battles också mellan DeepMind och Google Brain som har blivit liksom ihoptryckta av Sundar där för att liksom accelerera arbetet med det här. Jag skulle definitivt inte räkna ut Google ur det här racet än, bara för att de inte har varit så snabba på bollen. Men det är ju första gången någonsin som jag har sett Google bli hotade av ett annat bolag. Och sen är det ju ännu roligare att Microsoft har gått i partnership med det bolaget. Så det känns ju lite ombytta roller. Men en sak som jag har reagerat på är att du har ännu inte nämnt någonting om Apple som är världens största bolag inom tech. Hur är deras position? Ja, de är som vanligt inte först. Och det brukar ju visa sig vara väldigt smart. Jag är ju stor Apple-fan och både bolagsmässigt och produktmässigt. De brukar ju vänta, de brukar se vad alla andra gör och sen så brukar de komma in och lägga någonting ovanpå, ta bort allt det som folk tycker är dåligt och lägga till någonting som är extremt bra. Jag har skrivit en lång post om vad jag tror kommer hända. Jag tror definitivt Apple har varit att räkna med i detta. Och det framförallt eftersom de har hållit på sedan 2018 när de anställde Googles för detta Head of AI för att driva deras AI-avdelning eller machine learning-avdelning. Och sen har de jobbat, de har haft huvudet ner sedan 2018 fram tills nu. Så får vi väl se om det händer någonting i juni på Developer World Conference där på WWDC i San Francisco. Men nej, men jag tror de kommer. Det är som vanligt, de väntar bara. Det kommer nog hända grejer där. Helt plötsligt så kommer Siri kanske bli smart igen. Eftersom att hon var ganska så pantad de senaste 8 åren. En sak som jag upplever är att Amazon, de är vad de är. De har ju Amazon Web Service och sen så har de den här onlineförsäljningen. Och så har de försökt gå in i massa annat. Det har varit gaming i det ena läget. Det har varit streamingtjänst till det andra som de fortfarande satsar en hel del på. Ser vi någonting från Amazon då? Ja, men de håller också på och stökar. De stökar med lite allt möjligt, som du säger. De är inte heller så där öppet och offentligt och har liksom lanserat någonting jättestort som har blivit jättepopulärt. Men det händer grejer där. Jag skulle inte heller räkna ut Amazon. Framförallt eftersom om vi pratar om AWS, då, deras cloud-avdelning som är ganska så stor. Det skulle nog vara ganska logiskt att tro att de kommer lansera grejer där med. Och jag tror kanske deras konkurrenter direkt blir kanske Nvidia då. Eller Nvidia som också bygger mycket molntjänster. Nej, men absolut. Sen får vi se om de väljer att gå samma liksom end consumer route som OpenAI har gått. Eller om de kommer gå... Ja, det är intressant att vi touchar på de här grejerna. För att OpenAI har ju dels sin egna konsumentprodukt som är ChatGPT. Och där de bygger och liksom... De har någon betalmodell och det funkar ganska bra. Det finns 100-tals miljoner användare bara efter ett par månader. Men det största grejen är ju att de tillgängliggör alla deras liksom, modeller via API för utvecklare för att kunna liksom, bygga tredjepartsprodukter. Så de står ganska stabilt på de här två benen. Och det är frågan om Amazon skulle kunna göra samma sak eller om de kommer bara gå efter utvecklare till exempel. Så det finns helt enkelt potential även hos Amazon att på allvar utmana? Det tror jag nog. Och man tänker liksom hur stora de är. Liksom Amazon, jag vet inte om det är en tredjedel av internet ungefär som drivs på AWS. Så att, nu sitter jag svär i kyrkan här med tanke på var jag är någonstans. Ja. Du har pratat om Nvidia. Jag vet att jättemånga fler pratar om Nvidia som the pure play. Det är de som kommer vinna nästan oavsett hur AI går. Till att börja med, stämmer det? Har de liksom inga andra konkurrenter som kan utmana dem? Och för andra, hur ser du på Nvidia? Nej, men jag är en stor förkärlek till Nvidia. Jag har
ja, jag full disclosure, äger Nvidia. Så att, jag tror jättehårt på dem och har trott på hårt på dem sedan 2016. Det är liksom två egentligen potentiella spelare inom detta, det är AMD och Nvidia. Och om man kollar till Jensen Huang och vad han har gjort med Nvidia som bolag och liksom deras, hela deras vision eller hans vision om vart de är på väg någonstans och vilka produkter och vad de bygger, så det känns som att de är ganska så mycket herre på täppan när det kommer till de här tjänsterna och liksom, nästan alla stora företag använder deras hårdvara för att träna liksom, modeller, AI-modeller. Men sen ska man inte säga inte. Men det finns ingen annan just nu tror jag som är så starkt positionerad som Nvidia. Men AMD, de har ju väl haft en historik av att kunna revanschera sig bakom Nvidia. Det tycker jag är en bra hedge. Och om du själv skulle positionera dig där, skulle du hellre äga bara Nvidia eller skulle du hellre äga både AMD och Nvidia? Båda, bägge. Båda, all right. Vi har pratat väldigt mycket om branscher som kan påverkas väldigt positivt av AI om man har höga förväntningar. Men finns det någon bransch där du tror att det finns höga förväntningar på att AI ska påverka, men där du är skeptisk och tror att det inte kommer att spela så stor roll? Ja, alltså många har ju trott att typ arbeten som utförs av vanligt folk dagligen, vissa lagarbeten och optimisering för dessa olika logistikföretag, att det kommer liksom typ göra folk arbetslösa inom de här branscherna. Och det är ju kanske inte direkt relaterat till LMs, men väldigt relaterat till AI och hur AI påverkar liksom logistik generellt. Jag tror inte att de här bolagen kommer att bli folkfattiga snart. Det kommer ta ganska stora framsteg inom robotteknik för att det ska ske. Kanske Tesla har en möjlighet att påverka det här med Optimus, men det är som vanligt vilken tidslinje Tesla opererar på. Det är lite beroende på vilket humör Elon Musk är på. Ska vi ta, du nämner ju Elon Musk. Jag måste bara in på det här, för du har fått en tittarfråga på det här innan jag glömmer. Niklas Terlander undrar, vad är åsikten om detta? Och då länkar han till en DI-artikel där Elon Musk tycker att man ska pausa alla AI-experiment nu. Han verkar vara lite skeptisk. Ja, men det är väl det här som jag påpekade innan när jag nämnde att det är en call som har blivit påskrivet av, det är inte bara Elon Musk, de är väl typ 1100 eller 1200 ganska så viktiga personer inom AI och teknik och både research och företagsledare inom diverse AI-bolag, till exempel VD för Stability och grundare för Stability AI. Steve Wozniak, Elon Musk, alltså det är många som har skrivit på den här petitionen. Jag tror att man ska lyssna. Jag tror inte att de här människorna säger det för att de har en dålig dag och är trötta på att någon annan rusar för, utan jag tror att de har ganska valida åsikter kring varför vi bör göra det här. Men sen kan man ju ifrågasätta sig varför just en 6 månaders paus till exempel, för det är det de förespråkar. Jag tror att man ska på något sätt måste man igen då ta ställning till om ett företag pausar sin träning, får andra fortsätta eller ska alla bolag fastna under samma regel? Kan vi samsas liksom internationellt om detta eller inte? För det de vill är ju att alla bolag ska sluta, men det är ju väldigt svårt liksom att få hela världen att komma överens. Men vi ska nog ta det på allvar. De här påtryckningarna, vilket jag tror och hoppas att företagsledare inom till exempel OpenAI gör, och även Google och Meta och Microsoft med. Inom hälsovård så har man i alla fall tidigare pratat om att AI ska kunna läsa av röntgenbilder tidigare och att man ska kunna screena folk lite snabbare och så vidare. Generellt upplever jag att hälsovård satsar väldigt mycket framåt när det kommer till teknik, och de är ofta långt fram. Hur ligger vi till där? Det är samma sak där. Jag tror att vi satsar väldigt mycket, och det kanske inte har riktigt blivit tydligt än liksom vad det har gjort rent för den praktiska vården som liksom sker dag till dag. Men jag tror definitivt att mycket av det här jobbet som är repeterande och som tar tid från läkare, dokumentering, även diagnostisering och liksom hjälpa med att komma från noll till något. Screening som tar oerhört lång tid.
I alla de här fälten så kommer vi se ganska stora framsteg och det kommer gå fort. Bara en sån här enkel sak som liksom att fylla i journaler, det känns liksom som, varför ska en människa sitta och göra det? Det liksom, vi har nu de här modellerna och det borde vara jättelätt att få liksom assistans i det. Jag tänker sig hur mycket tid det finns att tjäna på just en sån sak där liksom läkare kan fokusera på att vara läkare istället för att liksom fokusera på dokumentation. Alltså jag kan ju säga att min mamma är läkare och det är typ hennes number one complaint. Alltså det hon klagar på absolut mest, det är hur mycket tid de spenderar på journaler att skriva. Precis. Så att där sparar man in jättemycket tid. Ja, och jag tror att det är superintressant att du säger det, för att hon är inte ensam om att säga det. Jag tror att just det området, jag hoppas att det kommer någon som fokuserar på dem och fokuserar på läkare och fokuserar på att bygga någonting, utnyttja de sakerna som redskapen som finns för att underlätta det, för då kan de faktiskt vara läkare och inte vara skribenter liksom. Och här kommer den sista frågan. Jag är en person som gör den här sparpodden. Jag är ofta med i TikTok, skriver tweets. Hur lång tid kan det vara innan jag själv ersätts, både virtuellt och i skrift och på alla tänkbara sätt? Eller är jag safe? Jag skulle nog säga att du är rätt safe. Yes! Yes! Yes. Jag tror däremot att jag vet inte hur det ser ut för dig, men för mig är det rätt stressigt för tillfället och jag har extremt mycket på alla håll och kanter, och jag skulle ju må jättebra av en liten AI-assistent som kan hjälpa mig att filtrera bort brus till exempel och hantera liksom mycket av de enklare uppgifterna, och där tror jag att vi är ganska snart, så att jag kan verkligen frigöra mig själv till att göra mer av det som jag vill göra, eller som också ger mig mer liksom, vad kan man säga, mer glädje. Ja, men så här, okay, svara på mejl är kanske inte högst upp på listan över saker jag tycker är kul, men hade AI kunnat göra det åt mig eller skicka grejer till mig som jag behöver godkänna, så det är lite som att ha en egen VA till exempel. Det, men så här, nu sa jag att det var sista frågan, men jag ljög, för här kommer en till fråga nu när du nämner det. För jag såg att Google gjorde de presenterade en produkt där man kunde i Gmail behövde liksom inte ens svara mejlet, utan man kunde få ett fullt funktionellt förslag på hela mejlet på typ ingen tid alls. Och sen svarade Microsoft med en likadan grej för Outlook. Hur nära, alltså är det här närtid innan man kan få... Absolut. Ja, absolut. Det tror jag är väldigt närtid. Jag tror att... ja, absolut. Och mycket också utanför mejl tror jag det kommer bli en närtid. Vi har inte talat så mycket om det, men jag menar... röstkloning och sånt är ju på väldigt möjligt också idag, inte om 10 år, utan det räcker med 30 sekunder av din röst så kan jag klona din röst och skicka ljudmeddelanden och sådär. Så det, jag tror att det är nog ganska så nära mycket av det här. Det är att bara någon ska typ ta sig i kragen och lösa problemet för folk som har problem. Men det leder mig faktiskt till någonting jag ändå måste fråga, för det gör ju att hur vet man i framtiden vad som är sant eller falskt, om man kan härma visuellt, om man kan härma rösten, om man kan, ja, alltså hur vet man vad som är sant eller falskt? Eller för den delen, om det är en helt sann video, hur vet man att den är sann, liksom? Det här är också en stor fråga, och jag tror att kanske det skulle börja där kanske. Nej, men vad heter det? Trust för digital media är ju snart helt borta, liksom. Vi kommer inte kunna lita på bilder, vi kommer inte kunna lita på ljud, vi kommer inte kunna lita på video. Tills att vi kommer på ett sätt att liksom göra antingen AI-innehåll superenkelt att verifiera på något sätt. Eller tvärtom, gör det superenkelt att verifiera att någonting är riktigt som kommer från en människa. Och man kan väl säga så här, okej, vi har haft de här problemen innan, vi har haft Photoshop och diverse tools liksom eller redskap för att göra de här sakerna. Men det har ju inte varit på den här skalan. Liksom. Det har inte varit så att vem som helst kan skriva 10 ord i en textruta och sen få en bild på något som inte är sant. Utan det har ju tagit liksom, en person ganska många timmar att photoshoppa in en bild till att vara, liksom, se riktigt ut. Så att jag tror att den här exponentiella linjen som vi är på, den gör ju att alla de här grejerna blir så pass mycket mer tillgängliga snabbt till vem som helst utan någon som helst förkunskap. Så att nej, det blir svårt. Det kommer bli jättesvårt. Den som löser det problemet med verifiera media online, de kommer gå långt.
Så, men det här var ju en framtidsbransch för de som förlorar sina jobb om AI kommer. Ja. Verifiera vad som är sant och falskt. Jag måste avbryta för annars kommer jag ställa fler frågor, för det här är så sjukt spännande. Du kommer kanske vara med igen, vad vet jag, det här ser inte ut att stanna någonstans. Linus, stort tack för att du var med oss, och så får jag önska dig en ljus framtid. Tack så mycket. Ha det så bra, och vi spar på den här tillbaka nästa vecka. Missa inte att stå på återseende. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Klicka!